IFK senast var på Tele 2. Och här kommer den snabba djupledsbollen. Och det är Omarsson som springer in och det är sån här utdelning direkt. Och då fick vi se just hur den här duon ska samarbeta sig fram. För Lennartsson vill ha det här spelet med Boman och Omarsson. Ja, det är precis så att säga. Kombinerat där med fysiken. Boman vinner nyckduellen och så speeden Omarsson som tajmar löpningen riktigt bra men får inte till avslutet ordentligt. Romelon petar bollen vidare till Alex och försöker trycka sig förbi. Gör det också och skjuter i nätet fast utanför. Ja, riktigt fint spel. Romelu gör det här otroligt smart. Sett pigg ut. Och frågan är om inte han ser Erik Israelsson där. Kennedys lyra når fram. Och det är Haglund och det är 1-0! Israelsson touchar bollen till Haglund. Hammarby gör det viktiga 1-0-målet. Ja, han är stark. Han är fysisk. Han vinner ofta dueller. Haglund, Filip. Ja, båda yttermittfältarna centralt. De två starkaste huvudspelarna i anfallsspelet kommer in där och vi har pratat om det tidigare. Mycket nickbollar, mycket bollar på chans in och så gäller att vinna andra bollen. Haglund är där först och lugnt och bärskat lägger in den. Ju läser andra bollen perfekt. Inget lätt läge för försvaren heller. Man går mot eget mål, man backar lite. Det är inte lätt att komma upp och vinna duellen. Kennedy. Där kommer det! Det ser ut så faktiskt spontant. Vi får se. Ja. Ja, visst gör den det. Ja, jag tyckte också det. Han hade chansen på 5-0 mot Hammarby historiskt sett. Det blev inte så. 1-0 står det för Hammarby när Kennedy går fram. En riktigt, riktigt bra frispark. Och det är en utomordentlig räddning av Allbåge. Verkligen. Det är egentligen perfekt slagen. Men lite för låg för att Allbåge kommer åt den. En härlig räddning. Och hinner inte reagera därför när han skjuter så hårt. Även om det är målvaktens hörn så jag tycker att Albo kan göra så mycket. Det är en fantastisk frispark. Det är en projektil som plötsligt dyker upp. Ja. För Albo att reagera på.